Jag bor i lunch till steden alltså. Helt fantastiskt. Vad är det som görs att det är akkurat i år? Ja, det är så utländska spelare här har hjälpt oss alltså där rumänska. Och så ser man alltid i truppen det är helt fantastiskt alltså. Så där utländska spelare är väldigt viktigt men man har känt att första spelare som teacher och jag lägger. Ja. Det är den ena spelare är viktig och där är det helt fantastiskt alltså. Jag kan inte nämna alltså där är alla lika goda. Så är det han som kommer och har en av er. Det är gjort fantastiskt då här halvdje alltså. Som är dum ja. Oron och det är alla helt fantastiskt alltså. Och nästa år att spela ta vara så som började mästare vara samma lie som Gabriel Reinhardt. Ja, det är det. Vi får omkran Hanna Isaksen har kommit efter matchen och hon har sagt mig och när det är vi är starkare nästa år.